Ja, då är det äntligen dags att öppna för de första smyggästerna, ska vi säga idag, va? För den offentliga öppningen den kommer lite senare. Mm. Hur är dina känslor? Jag vet inte, det är nervös. Det är alltid så, när det är någonting nytt. Och... Men det är roligt, jätteroligt. Men det är en dröm som har gått i uppfyllelse för dig? Ja, det är, när jag var 16 år faktiskt, jag hade drömt om detta. Och det är... Tills att jag blir gammal. Nu känns rätt tid och rätt plats också. Det är som sagt alldeles strax dags. Och jag ska inte uppehålla er längre egentligen. Men jag måste prata med Lotta lite grann. Ursäkta mig. Lotta. Ja. Du är chef på restaurangen och du är ny i Borås. Stämmer bra det. Vem är du? Blir man ju lite nyfiken på då. Ja, jag är en tjej som gjort lite allt möjligt. Jobbat mycket med serviceyrken, jobbat i butik i många år. Inom allt ifrån kläder till blommor och husdjur och mat och allting så. Du kan det mesta alltså? Ja, det kan jag. Började i restaurang för 3 år sedan ungefär. Började som servitris, jobbade det 1,5 år. Sen jobbade jag 1,5 år på en lite mindre restaurang, lunchrestaurang, som restaurangchef. Och nu är det dags som restaurangchef här i något aningens lyxigare och finare. Så det är spännande det här. Jag kan ju bara hälsa dig välkommen till Borås då. Tack så jättemycket. Och önska ett stort lycka till. Tackar.